home ravine. Revine. Jag tror att det inte skrivs så där. Men ni får nu bara stå ut för det. Inventorien är nästan slut. Nå, men det gör ingenting. Waiting for server. Läget kommer att komma tillbaka. Det kommer alltid waiting för server. Redstone. Det kan jag plocka upp. Tack här. Jag behöver mat av något sort. Bort med dig, in med dig, en kol, bort med dig. Jag hugger lite träd. Vi huggar träd, vi kan ta upp er också. Kan man äta de här? Vad är det? Crossberry någonting. Ni ger inte så mycket mat till mig, men... All right, det är okej. Man kan se innehållet i den. Bort med dem. Digital VPU:n. Circuits behöver vi inte. Vi behöver bara en. Just det. Så där är vi tillbaka hit. Här finns lava, det är farligt. Det finns allt möjligt annat också hit som är farligt. Redstone. Och inga... Oh, här finns... En resonating kristall. Järn. Resonating kristalls. Rödsten. Behöver vi mer av dem där? Resonating ores. Det är inte bra att gå uppåt heller. Vi måste gå neråt. Home. Du tackar. Så där, ja, vi är tillbaka.
Is anything over? Det var nära att jag ska falla ner och dött. Om jag gör så här. Bara för säkerhetens skull. Så. Så att det inte blir något accident, så sen så tappar vi alla våra saker. Här kom vi upp ju. Så hit borde finnas något uranium. Kol. Kol. Mera kol. Rödsten. Ganska mycket tin. Au. Jag tror att jag har gått runt här helt tillräckligt. En resonating kristall. Det räcker nu, för att vi lagar nu bara en vattenhjul. En. Just det, det är två hakarna de där. Sådär ja. Ett vattenhjul. Så vi kan... Uppdateras med tre. Alright, alright. 48 stycken. 57 stycken. Sortera dig. Sortera dig. Servern håller på att krascha. Jag bryr mig inte. Red Garnet. Det skulle vara roligt att veta vart ifrån man kan, eller vad kan man göra med den? Under 50 sekunder, så det är 1 minut. 2 minuter och 20 sekunder. För att 120 är 2 minuter. Ja, 1 minut och 2 minuter och 30 sekunder. Kistor, mera kistor. Så, så. Vägg av kistor. Ja. Det är hästar. De behöver vi inte. Polished stone. Yeah. Om vi bara nu börjar då smälta alla ores. Så, hur mycket järn har vi?
48, vilka lagar en kista? Och jag tror att ni vet vad jag kommer att laga om jag säger att jag behöver en kista och järn. Aj, ni är inte familjära av en sån här. Det är ok. Inte visste jag heller att jag skulle behöva en sån här. Sen behöver vi super mycket kol. 3, 14. Så är det bara att... Sen så tar vi och lagar en till sån. Träd. 8 stycken. Där. Och så lagar vi en till kista. 9 stycken, det är ok. Och så sätter vi dig där och dig där. Super! Oh! Det är ledning gott. Det är ok. Så hit kommer alla årena. Var är ni? Där. Där. Dej. Vi behöver mycket mera kol. 3 stycken. 4 stycken. Hej, sa jag att du skulle gå dit. 15, 4. Hallå? Två stycken. Sådär ja, en liten simpel automatiserad där hoppersystem. Furnace. Hurdana furnaces finns det? Powered furnace. Furnace från Nexa Utilities. Som behöver röd sten. En kista, iron och röd sten. Nej. 4, det. Okej, vi går och letar efter clay. Clay. Jag kan redan säga clay. Nej, det var inte clay, det var gravel. Då försöker vi igen. Va? Där. Hur mycket behöver vi? 8. Rätt mig. 4. 8. Och så mycket. Helt bra är det så här. Super. Sju stycken, jag tror att det blir 9 stycken, men vem vet. Årsena hit, eller ingotterna heter det. Här finns glas. Bort med er. Dej. Så. Hier sitter vi röd sen, det är...
Du är nu en orvläkare så. Så. Huvudet kan vi sätta där. Furnace. Nu är med McLean. 6, 7, 8. En, två, tre, fyra. Så vi behöver, okej, nu måste vi räkna. 1, 2, 3, 4. 1. Och 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sådär ja. Behöver två såna tackar. Sådär ja. Så vi tar bort dig. Inte så dåligt lagat. Furnace generator behöver 1, 2, 3, 4, 5 iron. 1, 2, 3, 4, 5. Så behöver du den, så behöver du en. En furnace. Furnace var jag. Och två rödsten. Så vi dig där. Och kol in. Kan vi ta den där? Från den här. Och säga att du går snabbare. Kommer du att kunna? Okej. Så vi skulle behöva två sådana. Sätta dem dit. Du behöver 8 GP för att kunna skaffa upp det där. Det är OK. Vänta. Speed upgrade. Från extra utilities. Var är du? Där är du. Nej, där är du. Resensblock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En guld blå, en guld ingot. Finns här, vi har guld. Guld ingot. Det är två. Nej, det är. Tackar. Så du har en fern i den och du skulle kunna också få en. Så, första lilla generationen här. Men hej. Jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni tyckte om den. Kom ihåg att ge en like och ge en favorit. Och vi syns till nästa gång. Hej då!